Så länge det inte åker för... Så länge du åker störtlopp full fart. Så det flyger över. Och, hur jävla dum kan man vara egentligen? Där nere är nästan jävla big bag. Och jag ska åka på den här oerhört obehagliga. Fan vad det här är läskigt. Ha. Det här är inget bra alltså. Shit. Fan det gick. Jag gjorde det. Nu snackar vi. Medelålderskris här. Här är fan töntigare än att köra motorcykel.